Hej, jag heter Göran Lander och jag bygger modeller av blekingsekor. Jag har två storlekar. En 20 cm som ser ut så här. Och den kostar 1270 kronor. Och sen har jag också den större modellen som är ungefär 40 cm lång och kostar 2370. Oj. Nu ramlar båtarna här. Ja, den kostar 2370 sa jag väl. Och till båda modellerna hör åror. För de ska ju försöka efterlikna en arbetseka sedan slutet på 1800-talet. Kärrad, lite skamfilad. Och använd till allt. Köra ved, köra kreatur. Fiska. Förebilden är byggd på Mårtenssons varv på Östra Hästholmen. Ni får gärna ringa till 070-600-4803 eller mejla till goranlander@hotmail.se. Ni är välkomna. Hej då!